Då är vi tillbaka igen och vi har en final. Det är mellan Bianchi som spelar i svart tillsammans med Puppe som möter Svedberg och Bernström ifrån Örebro. Första bollen är igång. Det är Bianchi och Puppe som börjar serva och det blir lite ovisshet i vem som ska ta bollen. Så första boll går till Svedberg och Bernström som leder med 0-15. Och serv. Bernström där och gräver. Bianchi trycker till och Svedberg räddar och den lever. Bollen lever. Bianchi slår en Bajada och Bernström står returen rakt i nät och vi har 15 lika. Det är Bianchi som servar. Och han slår backhandbollen rakt i glas och vi har 15-30 till Svedberg och Bernström. Tura Fernström. Oj, han försöker göra en stoppboll där Putte Eriksson, men det går inte och Bianchi slår i nät. Vi har 15-40. Båda de här lagen är från Örebro som har tagit sig till final, så att det är inget lag från Karlskoga eller Degerfors som är med i finalen, tyvärr. Men det är ett Örebro-match och den går bred och går i galler och vi har ett break direkt i första gemet som går till Svedberg och Bernström och vi har 1-0. Sen ska vi inte glömma att det är ett x antal timmar i Backahallen bakom de där slagen som kommer från Bernström och Svedberg. De spelar väldigt mycket där och de har slagit en hel del timmar. Speciellt när det kommer till Bajada och Kick Smash. Nu är det Svedberg och Bernström och serva andra game. Det verkar som att Bernström börjar serva. Det är Bernström som börjar serva. Första serven, den sitter. Bernström trycker till bollen och det finns inte en möjlighet för Bianchi att hinna den bollen. Det finns inte en chans i världen och vi har 15-0 till Bernström och Svedberg. Bra serv. Bianchi lobbar högt, den lever. Svedberg trycker till. Och Svedberg hittar galler och det är så fint och det är 30-0 till Svedberg och Bernström. Han hittar den precis före galler. Oj, vad fint av Svedberg. Han spelar väldigt fin paddel just nu. Ser ut som att han inte har gjort något annat i livet. Vi har 40-0 till Svedberg och Bernström. Svedberg laddar. Svedberg. Oh, där bara för att jag hyllade han så mycket nu innan så får han lite för mycket hybris. Det var lite dumt gjort av mig kanske, men vi har 40-15. Han fick lite för mycket luft under vingarna. Om en lopp. Svedberg slår en overhead. Svedberg slår en backhand. Den är bra. Hög lob av Bianchi. Det lever. Det är en bra duell. Åh, han hittar galler igen Svedberg. Men han kunde ha släppt den, tror jag. Svedberg slår en overhead. Den är bra. Svedberg får kämpa mycket. Det kommer mycket bollar på Svedberg. Och det får han äta upp. För han står den i nät. Så att de har nog sin taktik. Och det är nog att slå på Svedberg mycket. Ser det ut som vi har 40-30. Oh, bra serv av Bernström som gör att första serven sitter och vi har 2-0. De håller sin serv i finalen, vilket är oerhört viktigt att göra. Så att vi har 2-0 till Bernström och Svedberg från Örebro. Nu är det Eriksson som servar i vitt. För att försöka komma in i den här matchen så behöver de ta det här gamet. Annars skulle jag nästan säga att uppförsbacken är enorm. Eriksson servar. Bernström lobbar högt. Bianchi trycker till. Bernström är med på returen och slår den i glas. Det först. Bernström är där. Oh nej, Bernström får en dålig träff på den där. Den går direkt i galler och vi har 15-0 till Bianchi och till Eriksson. Bernström får jobba hårt. Han får med sig gallerträff och den där lever. Oh, Svedberg har ingen chans där och det har inte Bernström heller för han står för långt bak från början och vi har 30-0 till Bianchi och Eriksson. Oj, den där var lite billig tyckte jag. Där var han inte på tårna Svedberg för det var väldigt lös serv och väldigt högt upp så den där ska han ha. Men vi har 40-0 till Bianchi och Eriksson. Svedberg lobbar högt och Bianchi trycker till. Svedberg räddar. Bianchi trycker igen. Svedberg räddar igen.
Och Svedberg lobbar högt. Lever den där bollen? Den lever! Bollen lever! Svedberg slår den direkt i galler där. Bianca Eriksson håller sin serve och vi har 2-1 till Svedberg och Fernström. Nu tar de en liten vattenpaus så vi är redo för och även sidbyte. Att, ja, nej, det är två lag som har varit väldigt duktiga här idag. Båda lagen från Örebro tyvärr. Vi hade ju hoppats på ett Karlskoga-lag eller Degerfors-lag i finalen, men det fick vi tyvärr inte se denna gång. Det var väldigt nära semifinalerna att Johan Lundell och Kristoffer Hallström tog semifinalen, men de hade riktigt inte orken när det som mest gällde, så att finalen gick. Semifinalen vann Örebroarna och detsamma gäller i den andra semifinalen vann Örebroarna. Så det är dubbelt upp till Örebro i den här finalen, vilket såklart gör det hela kanske inte lika spännande, men vi hoppas att ni kollar ändå och njuter av fantastiskt paddel här på Airport. Nu är det Svedberg och serva. Vi har 2-1 till Svedberg och Fernström i finalen. Svedberg servar. Det slår bra. Kommer en hög lob. Och Svedberg trycker till bollen. Den lever. Bianca räddar. Och Fernström får gräva. Han gör det bra. Och den lever. Och Bianca försöker göra en volley. Och försöker göra en stoppboll. Fernström. Det är bra. Bianca lobbar högt. Den lever. Svedberg laddar med en bachada. Den lever. Och Fernström gör en så bra backhandsvolley att den dör efter första studs mer eller mindre. Den är helt otagbar. Vi har 15-0 till Svedberg och Fernström. Bra första serve. Fernström laddar. Fernström slår den direkt i glas. Vi har 15 lika. Lite för överhettad där var han. Lugnar ner sig lite. Första serve slår han i nät och han går inte över kanten utan det blir bara en till serve. Så det är andra serve. Oh, de gör det bra. Och den går ut. Den är bred tyvärr. Svedberg slår den i glas. Han hade nästan kunnat släppa den tror jag. För den kändes som att den hade gått ut och varit lång. Men jag vet inte. Men vi har 15-30 till Bianchi och Eriksson. Svedberg har fortsatt att serva. Första serv går i galler. Och andra serv är bred. Han gör ett dubbelfel, Svedberg, på sin egen serv. Och det är inte bra för det släpper in motståndarna i matchen. Något så fruktansvärt. Vi har 15-40 och de har chans på ett break nu, Bianchi och Eriksson. Nu har de breakmöjlighet så det heter duga. Och ta tillbaka det här och komma in i matchen igen. Svedberg servar, Svedberg laddar. Svedberg smäller till och den är så fin. För den tar i galler när den tar backen. Så att den är helt chanslös att ta och den dör mer eller mindre. 30-40. Svedberg serva. Lobbar högt. Svedberg laddar igen. Svedberg trycker till och Bianchi är där. Och returen står Svedberg i nät. Och vi har 2 lika. Bianchi och Eriksson har breakat tillbaka i matchen. Så att 2 lika och nu är allting helt öppet igen. Vem som helst kan vinna den här finalen. Eriksson trycker till. Bianchi kliver in och tar för sig. Fernström lobbar högt, högt, högt. Bianchi slår en enkel overhead. Bianchi lobbar. Svedberg laddar. Men han tar det lite lugnt. Svedberg laddar igen. Ja, den kommer väldigt löst. Oh, men det gör ingenting för att Eriksson slår i nät. Och vi har 0-15. Tredje gamet. Fjärde, femte gamet. Bra spel nu. Bianchi slår. Svedberg får mest att försvara sig nu och den kommer. Försöker göra en stoppboll. Det går inte. Bianchi räddar. Fernström laddar och den är bra. Och den dör igen. De måste nästan läsa det att Fernström när han slår väldigt löst vissa gånger. Och då dör den efter första studs. Vi har 0-30. Den tyckte jag var lång men de fortsätter spela. Bianchi slår den. Ladda. Lobbar högt. Svedberg ser ut att ladda. Han tar det ganska lugnt. Svedberg laddar igen. Men han tar det lugnt igen. Bianchi slår den. Svedberg laddar. Ah, det här är en bred. Han försöker hitta mycket galler Svedberg. Och det straffar sig när de inte går in. Där de ska. Så vi har 15-30.
i finalen. Bra retur av Fernström. Fernström spelar bra och han försöker med de där stoppbollarna hela tiden. Eriksson, men han gör det bra. Men Svedberg är där och räddar. Svedberg får med sig nätrullaren. Vi har 15-40. Han får med sig den där nätrullaren. Det är inte mycket marginal, men det är den där lilla marginalen som behövs i padel för att man ska vinna. 15-40. Svedberg lobbar högt. Patrik laddar. Det är mycket spel mot Svedberg och Patrik fortsätter med de där stoppbollarna längs galler, men han har inte riktigt lyckats än. Där kommer en hård bachada. Fernström är där. Svedberg står i nät och vi har 30-40. Det märks att även här så siktar de mycket, mycket på Svedberg och lämnar Fernström utanför. Och det kanske inte är så konstigt. Han är rankad 67 i Sverige, så att det finns en klar anledning till varför de lämnar honom utanför. Så att, två nya serv får Bianchi här. Sitter och Svedberg slår returen i nät. Vi har 40 lika och golden point. Och det ser ut som att det är Fernström som ska ta emot den här golden. Och det är oerhört viktig golden point. Det kan vara en sån som kan avgöra matchen. Han gör samma misstag två gånger om igen. Fernström gör dubbla misstag och skickar den i nät två gånger om. Och vi har, de håller sin serve och vi har 3-2 till Bianchi och Eriksson från Örebro mot Fernström. Och Svedberg från Örebro. Nu är det vattenpaus och sidbyte och så inväntar vi ett nytt game. Det är väldigt tufft och det är väldigt jämnt, men det gäller att hålla sin serv hela vägen in. Om man ska ha någon chans, man får inte förlora sin egen serv. Och det vet de här grabbarna om så hårt också, så de vet hur hårt det är att hålla i egen serv. Så nu gäller det att Svedberg och Fernström håller i sin serv nu, för annars så kan det rinna iväg. Blir de breakade nu av Bianchi och Eriksson så skulle jag nästan kunna säga att matchen kan vara avgjord. För då är det en jobbig uppförsbacke för dem. Så de måste hålla serva. Det är Fernström att serva. Det är igång. Svedberg ser ut att ladda. Men han tar det lite lugnt. Där kommer det stenhård. Den kunde han ha släppt. Men de vägrar släppa bollarna utan de bara slår. Svedberg slår igen. Eriksson slår. Svedberg slår. Svedberg slår. Han hittar. Oh, han hittar det så fint nere i hörnet där. När han lurar Bianchi. Och vi har 15-0. Han gör det så oerhört fint. Fernström fortsätter serva. Svedberg ser ut att ladda. Nej, han lägger den ganska löst och försiktigt. Ingen stress där inte. Där lägger han den och den lever. Han får till den bra. Och nu ser han ut att ladda. Nej, han lägger den lugnt och försiktigt, Svedberg. Han har ju oerhört bra tryck i bössan när han verkligen laddar. Han har varit lite feg nu tycker jag. Fernström kliver upp, tar för sig och skjuter i nät. Det är ju det som blir när man blir lämnad utanför så pass mycket. Fernström får nästan inte vara med alls någonting. Och sen när han väl får bollen då är det väldigt lätt att man är så stressad. Så att man gärna slår den i nät. Och där gör han en dålig retur. På en volley som han ska bara slå över egentligen. Och vi har 15-30. De vet verkligen hur de ska spela. Och det är att spela allting på Svedberg. Och där laddar han Fernström och där klipper han till. Och det finns inte en chans i världen att ta den. Inte ens Paquito Navarro hade räddat den där bollen faktiskt. Och vi har 30 lika. Svedberg för över den bra. Oh, den är bred. Den går direkt i glas och vi har 40-30 till Svedberg och Fernström precis där vi pratade om det gäller. Det är så viktigt att hålla sin serv. Går mot Svedberg. Svedberg får den direkt. Det är mycket duell mellan Svedberg och Eriksson. Bianchi och Fernström får nästan vara helt utanför mer eller mindre. Bra bachada Bianchi. Svedberg laddar. Han tar det lugnt. Oh, den slår han bred igen av Svedberg. Vi har 40 lika och golden point. En oerhört viktig golden point i den här finalen. I ställning 2-3 till Bianchi och Eriksson. Och det ser ut som att det är Eriksson som ska ta emot den. Det är också, han tar emot serven. Bra serva Fernström, men han räddar den. Han får gräva djupt Bianchi. Svedberg laddar, tar det ganska lugnt. Fernström tar för sig, kliver in. Han får med sig den, räddar. Fernström kliver upp, tar för sig lite mer nu. Fernström är där igen. Och det är ovisst vem som ska ta den, men det blir Fernström som tar den. Hög lobb och den sitter perfekt. Han laddar med en bachada Bianchi. Den är bra. Och returen är bra från Fernström. Och det ser ut som att Fernström nu kommer ladda med en bachada. Han laddar allt han har och skjuter i nät. Han skjuter i nät och de har breakat dem ännu en gång i matchen. Och vi har 4-2 till
Bianchi och Eriksson. Det där skulle jag nästan säga var matchen, mer eller mindre. Nu är det oerhört tufft för dem att hämta tillbaka 2-4 underläge med motståndarnas serv. Det där skulle han inte ha gjort. Han måste ha lite kyla i de där lägena. Så nu känns det oerhört tufft för Svedberg och Stjernström och vinna den här finalen. Vi får se. Det är igång. Lundbachada till Svedberg och Svedberg får returen i nät. Han får returen i nät och det är 15-0 till Bianchi och Eriksson från Örebro. Den första serven går lång. Andra serven är bättre. Oh, han försöker göra en stoppboll där, Eriksson. Men den går inte, den går i nät. Vi har 0-15. Till Fernström och Svedberg. Eriksson och serva. Svedberg lobbar högt, den är bra. Och Fernström, Svedberg gör de där gallerträffarna. Han skjuter mycket i galler, han vill gärna hitta sin kross. Men krossen blir så dum att den går rakt i galler. Ja, första serv av Eriksson. Fernström får gräva ordentligt och där kommer en stoppboll. Fernström har den, den lever. Den lever och Svedberg, han lyckas rädda den. Nu är det en bra boll. Svedberg är där igen. Och Svedberg blir straffad när han slår på hans volley. Svedberg blir så straffad när han slår på hans volley. Vi har 40-15 och chans till 5-2. Och den smäller hårt. Han är där. Fernström slår den i nät. Fernström slår den i nät och vi har 5-2 till Bianchi Eriksson från Örebro. 5-2, det där breaket som de gör räcker så mycket att det ska gå liksom. Det gäller att hålla sin serv så hårt. Annars är det nästan kört mer eller mindre. Och där lyckades de inte hålla sin serv förut Fernström och Svedberg. Och det blir man straffad direkt på den här höga nivån. Man måste hålla sin serv. Så att... Och de spelar väldigt mycket på Svedberg så då lämnar de Fernström utanför och jag förstår det. Är man rankad 67a i Sverige och topp 5 i Örebro, det är klart. Det är inte den spelaren man kanske vill ska få låta slå overhead och bandejas och volleys liksom. Utan man vill såklart lämna honom utanför så mycket det går. Och då när han väl får slå bollarna så blir det lätt frustrationen när man bara får stå och kolla på mestadels. Så då blir det ganska svårt. Så att det är Svedberg som får dra det tunga lasset. Och det är Svedberg att serva. Han ska försöka serva för ett nytt game. För det fanns i den här matchen. Och han slår en direkt volley som är så dålig att den går direkt i glas. Vi har 0-15 och det kan vara ett avgörande game. Första serven är lång. Jag har en andra serv att vänta. Andra serven är bättre. Den sitter. Han lobbar högt Bianchi. Fernström laddar. Tar det ganska lugnt ändå. Svedberg laddar. Det är duell mellan Svedberg och Eriksson rakt igenom idag. Och den duellen vinner dock Svedberg. Men det är nog den första på bra länge som Svedberg får vinna. Han har inte vunnit många av de där duellerna. Och det märks vilket duellspel det är mellan de två. Svedberg servar 15 lika. Eriksson gräver. En person Fernström tar i. Eriksson tar den på ett. Den lever. Den lever. Bianchi och slå. Och Eriksson har den. Den lever. Fernström går upp och laddar. Lägger den ganska löst. Svedberg går upp. Det är sån duell. Där smäller han till Svedberg och han träffar Bianchi i ryggen. Stenhårt. Och vi har 30-15 till Svedberg och Fernström. Det märks vilka dueller det är mellan Eriksson och Svedberg. Fernström och Bianchi får nästan vara helt utanför mer eller mindre. Bra första serv. Och är den lång? Den är inte lång. Han tar den direkt. Svedberg, han tvekar inte. Och Fernström lägger den så fin. Han gör en så fin volley efter kanten så att det finns inte en chans för Eriksson att göra någonting. 40-15. Det är Svedberg och Erikssons match rakt av. Skulle jag vilja påstå. Och Fernström, när han väl får vara med, då slår han i nät. Tyvärr. Han blir lämnad lite för mycket utanför. 40-30. Det är oerhört viktig poäng om den här matchen ska ha någon fortsatt. Bianchi lobbar högt. Fernström laddar. Tar det väldigt lugnt. Bianchi bara ligger över. Bianchi lobbar högt mot Svedberg. Som vanligt. Eriksson slår den direkt mot Svedberg. Han får inte vila en sekund Svedberg. Kommer den Eriksson igen. Han matar ner mot Svedberg. Bianchi trycker till. Svedberg räddar. Bra räddning. Det är en livsviktig boll.
Oh, Eriksson har den och den lever. Och den lever i högsta grad. Vilken boll han missar. Oh, han missar den andra bollen också. Oj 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 oj. Varma applåder här ifrån hallen. Vilken boll, och vi har ett vunnet GM till Svedberg och Fernström. Så vi har 5-3 till Bianchi och Eriksson, och nu måste de breaka tillbaka. Annars är finalen slut. De måste breaka tillbaka dem nu. Det nu det gäller, det är ett break som måste komma här och nu, annars är finalen slut. Nu får vi se, det är Bianchi och Sörva. Han pratar ihop sig lite med Eriksson där. De kommer väl förmodligen fortsätta slå mot Svedberg. Det har de gjort hela finalen och det har ju lönat sig, så det är ju dumt att bryta ett vinnande koncept. Bianchi servar. Kör vi. Svedberg gräver, lobbar högt. Bianchi labbar, tar det väldigt lugnt. Bianchi kliver upp, tar för sig. Ja, Svedberg står mycket längre bak nu vid planen. Han har gått väldigt mycket mer defensivt och det kan vara bra. Han är knappt framme vid nät, känns det som, utan han står där bak och mest bara försöker rädda bollarna. Där kliver Fernström in, han gör det bra. Och där, Svedberg bara lägger över den. Det är bra bollar nu och den låg... Nej! Fernström får en så dålig träff. Han slår den 2 meter upp i gallret. Den är liksom nästan närmare att träffa mig i huvudet än att gå in på plan. Vi har 15-0 till Bianchi Eriksson. Har retur av Fernström. Svedberg får gräva. Bianchi laddar. Åh, Fernström är så nära på att få över den. Han är så nära på att få över den. Det är millimeter ifrån. Millimeter, men vi har 30-0. Och det ser ut som att finalen håller på att ta slut. Det är inte mycket kvar nu av finalen. Om de inte gör något drastiskt nu, Fernström och Svedberg. Annars är de tyvärr ute ur finalen. Eriksson lobbar. Åh, Fernström lägger en så fantastiskt fin backhandvolley som bara dör efter första stött. Chanslös för Eriksson att ta den. 30-15. Fernström får gräva. Fernström lobbar högt och lobbar bra. Bianchi laddar för en bachada. Och den är så pass bra att Fernström står där med racket redo. Och tyvärr så blir returen rakt i glas. 3 meter upp nästan. Så att, vi har matchboll och setboll i finalen. 40-15 till Bianchi och Eriksson som kan serva hem hela finalen. Här och nu. Eriksson laddar mot Svedberg. Och det är mycket dueller mellan Svedberg och han. Åh, den är så pass bra så att Svedberg slår den. Fernström slår den i glas. Eller i nät. Och finalen vinns av Eriksson och Bianchi från Örebro emot Fernström och Svedberg från Örebro. Så att vi tackar så hemskt mycket för att ni har kollat på finalen. Och hoppas att ni har haft en lika fantastiskt underhållande final som vi har haft. På åter-